Han är här nu. Han är framgångsrik. Hans skämt sprider sig över Karelen, ner genom Luleå och Umeå. Nu har du kommit till Stockholm. Det drabbar oss alla. Hej han! Janne Westerlund! Ruotsalainen homoseksuaali stand-up-koomikko Petri Wahlbeck. Siinähän menee. Har ni sett reklamen? Pensionsreklamen. När man får besöka sig själv i framtiden. Vad fan är det för något? Va? Du vet. Va? Kvidevitt, kvidevitt. Här står jag och flugfiskar. Va? Här rider jag på stranden. Vet du. Det kommer ju aldrig hända. Jag bor i Hökarängen. Du vet, jag kommer ju komma glidande och bara, oha, vem är det som ligger här då? Ja, men det är ju jag, ser du inte det då? Ja, men det är ju jag. Vad gör du? Jag är full! Ja, jag märker det. Oj, du har ett fotografi. Är det min dotter? Ja, men du har besöksförbud. Gå härifrån. Här. Oj, tack. Jag bor ju i Hökarängen. Så att det här uttrycket, han hade osis. Det har en helt annan innebörd hemma hos mig. En osi, flera osis. Det är det här lilla maskingeväret, ni vet. Så att killen hade osis. Då är man så här, okej, då låter vi honom vara. Han har osis, perfekt. Jag har en son, han är 13 år. Han är Hökarängens häftigaste hiphop-kille. Han kör med keps, pannband, bandana. Det var länge sedan man såg. Brallorna hänger på halvarslet i sina pyjamasbyxor. Det är som ett myntinkast där bak. De hänger så långt ner. Så jag kan stoppa så, veckopeng och veckopeng. Så möts jag med en kille på 13 som står hemma i hallen i Hökarängen. Han är lite så här, du vet. Yo, Big Daddy's home, what's up, motherfucker? Och jag tänker att, vad vill du för någonting? Pappa, jag vill ha respekt. Och lite mera godis. Jag har sagt det, att du ska få respekt. Jag har sagt det. Du ska få respekt, du ska få godis om du drar upp byxorna och börjar prata ordentligt. Och jag tror att det är hiphopens fel, eller jag vet att det är hiphopens fel. För du vet, alla hiphoplåtar, de är likadana. Det är så här, whoop me up the ass and hoop me up the ass. Plop me up the ass and chop me up the ass. Po-po-po-po ass. Po-po-po-po ass. Och ibland är det bara ass, för de har inte stött. Jag menar, när jag växte upp, det var ju bra låtar för barn. Det var låtar som, jag är en tandborste, tandborste, här kommer jag. Och jag gör tänderna rena. Det är så. Och man förstod att det är väldigt bra att borsta tänderna. Och dåligt att knulla i röven. Vad fan ska de... Jag kör på lite. Det kan vara så. Jag förstod skillnaderna. Det var en skillnad. Jag är tillsammans med en finsk kvinna. Jag märkte att vi har varit tillsammans i över 10 år. Och sexlivet, det går genom olika faser. Och nu är vi i slutfasen. Jag menar, i början, det är aktivt, det är jämnt, det är i tvättstugan, det är genom brevinkastet. Nej, det här känner ni inte igen alls. Sen går det 5 år. Då blir man som glassbilen. En gång i veckan. En tisdag klockan 5. Och det är lite mer så här, du vet vad? Lite tråkiga. Så är det. Men jag läste en undersökning som har räddat mig. Jag läste den i Illustrerad vetenskap. Det handlar om en bläckfisk som bor i Asien. Bläckfisken har 8 armar. I en av bläckfiskarmarna så sitter bläckfiskens könsorgan. Och när det är dags för parning så lossnar den armen. Och liksom simmar iväg och fixar parningen. Jag känner i den situation som jag lever i just nu.
Fan vad behändigt det skulle vara. Vet, på fredagskvällen, man bara kopplar loss paketet. Okej, kompis, ut och jaga nu. Lycka till, kör så ryker. Kom hem på söndag, ta en taxi. Tack för att ni lyssnade. Janne Westlund heter jag.